Då ska ni känna inspelade. Ja, nej, kanske inte, men ni ska känna välkomna till en inspelad variant ifrån Bornholm. För vi har stora problem med tid. En timme, 40 minuter, 42 sekunder. Distans, 8 kilometer. Genomsnittligt tempo, 12 minuter, 35 sekunder per kilometer. Ja, Facebook har typ delvis rasat sönder samman vad det verkar. Så vi kör lite inspelat här, Robin. Ja. Nu har vi gått 7,5 kilometer och vi är på rätt väg nu, för att det stod 2,4 kilometer till vårt slutmål som är Hasle. Vad ska vi gå in här? Robin kunde inte logga in heller på Facebook. Nej, det är någonting som strular med Facebook. För teckningen här, det är appen GPS som verkar ha funkat i alla fall. Men du, hur tycker du den här vandringen på 7,5 kilometer, 8 kilometer har varit så här långt från Runda och hit? Ja, det har varit väldigt trevligt, även om det var ett väldigt långt parti med, som var lite enformigt om man ska vara ärlig. Och sen så kom vi fram till något som är alldeles fantastiskt, och det var synd att sändningen brakade samman, för det, där var det jättefint. Men vi har ju tagit en del bilder med Robin, som man kan få titta på sen. Och det är ju så här, tittar man på sändningen i efterhand så klipps det där automatiskt bort, tror jag. Det som live-tittarna har drabbats av med frusna bilder och sånt. Så det kan vi ju slå ett slag för sen när vi har sänt färdigt, att man kan titta på sändningen i alla fall. Jag tycker det verkar trött, Robin. Nej. Nej, ni är bra tränare där uppe i Sibult. Detta är... Jo då, nej, men det är bra. Detta är ju andra sommaren på raken som jag är och vandrar på Bornholm. Förra sommaren så var det rätt mycket runnevandring, alltså vandring i runne. Och nu rekommenderade man ju att man skulle inte hålla sig där så mycket på grund av risk för corona, covid-19. Så då valde vi den här vägen istället, kyststien mellan Runne och Hasle. Och som vi sa där i livesändning, vi är ju inte så härja på danska, så det är säkert om det är någon dansktalande som sitter och har lite roligt åt oss. Ja, det får vi ta då ju. Just det. Vi kan ju passa på att ta det, Robin, här igen som vi gjorde i livesändningen, att du representerar ju en grupp som heter Ut och gå i Sibult. Ja. Med den här vackra tröjan. Ja, du behöver inte tavla tröjan mycket, eller... den, ja, Ut och gå, precis. Vi har ju lite samarbete, Spik och Marcus Elsohörna och Ut och gå-gruppen i Sibult. Jag går med dem och de går med mig, och vi gillar varandra. Vi strävar mot samma mål, nämligen att få folk till att röra på sig. Men det är en fantastisk dag vi har här på Bornholm, Robin. Det är ju, jag vet inte ens, men 22-23 grader varmt kanske. Soligt och, ja, där ser ni en bit av himlen. Fågelkvitter, ja. Ja, jag vet inte, jag tror du var inne på det där, Robin, men faktum är ju att vi från Göinge, vi är ju lite halvdanska kan man säga. Vi har ju lite danska rötter. Och där ser ni en liten bit av havet. Faktiskt. Ja, det är fint. Nej, där såg du någonting. Jag vet inte hur bra detta hörs innan, men på vintern säger du, Robin, att det kanske inte är så snyggt eller fint att bo här då. Det kan nog vara så faktiskt.
Ja. Men det är väl perfekt att man kan spela in så här nu när vi inte lyckades få livesändningen att funka som vi ville. Och när jag kommer fram till Hasle så kommer vi att stoppa den här inspelningen och sen så gör vi väl en liten, förhoppningsvis en liten matpaus där, och då ska jag lufta mina fötter. Jag vet inte, hur mår dina fötter, Robban? Ja, de sitter där. Ja, de sitter där, ja. Nu ska vi se här, nu kommer en liten tavla här ju. Här gör vi många tavlor. Kanske. Här står det ju om Levka. Ja, det får ni själva uttala. Två världskrig. Aktivitet pausad. Jag vet inte. Vi kan väl gå ner här. Titta på den här sevärdheten. Såklart. Ta ett lite kort på den här. Aktivitet återupptagen. Ja, där har vi Robban. Nu försöker han att komma ut på nätet. Lyckas du? Ja. Nej, den vill inte få chansen. Nej, just det. Aktivitet pausad. Mitt inne i den Bornholmska skogen. Jag kan inte ens säga det. Lite konstigt att det är så dålig täckning. Mm, det kan det vara. Aktivitet återupptagen. Vad säger du nu, Robban? Se där, ja, då har du varit lite internationell då. Jag kommer bara in på den engelska versionen på Facebook. Svenska. Det där, ja. Det märkte jag att de hade. Men det, vi kan väl säga som så att vår ambition är att vi ska livesända lite till. Så ser man nu det här inspelade klippet så kan man ju hålla lite koll på livesändningar som vi hoppas kunna kicka igång när vi får lite kontakt. Vi får väl ringa till han. Vad heter han? Mark? Någonting, va? Facebook? Kundan? Donald Trump tycker du vi ska ringa till. Undrar om han har tid att prata med oss. Han har fullt upp med sitt. De har ju mycket coronasmitta i det landet. Vi har ju faktiskt gått förbi några sådana här covid-19-testcenter. I alla fall två stycken om jag har fått med räknat rätt. Sen är det väl frågan om hur tillförlitligt det där är, men det är väl bra att det erbjuds i alla fall. Alltså jag kan inte låta bli att säga det, men jag får faktiskt lite Orhus-Yngsjö-känsla när jag går här, Robban. Det är liksom den här skogen och närheten till havet och stranden. Vad sa du? Det är ungefär samma landskap. Ja, det är det. Just det. Mm. 14.35 tiden, den springer iväg när man har roligt. Men jag tror nog att vi tar det rätt lugnt imorgon kanske. Man är nog rätt som mör i kroppen då. Vi kommer till att gå ungefär 2 mil här på Bornholm idag, är det ju tänkt. I alla fall. Sen får vi se vad det blir.
Vi hade ju en liten sån, vi kanske inte ska säga att vi har bestämt oss, för det har vi nog inte gjort, men vi pratade lite grann, Robban, om att eventuellt ta med tittarna till Ven. Eller hur? Men vi har inte bestämt oss. Ja, vi får se. Det kommer fler helger framöver med. Nej. Annars så står ju Ven kvar. Får vi innerligt hoppas. Ha, en kompis till mig som frågar på sms, har ni det varmt och gott? Här har vi. Vi klagar inte. Nej. Det var det inte. Ja visst. Stefan grannen. Nu ska vi se här. Nej, det är nya hit. Här är en skylt här nere. Vi ska bara hålla lite koll här nu så vi hittar rätt här sen. Ja, fast det vet jag ju att det är svårt att komma ihåg sånt sen. Aktivitet pausad. Här finns ju ingen annan skylt vad jag ser. Vi ska se hur det visar där nere. Det kanske visar höger då. Aktivitet återupptagen. Jo, det gör det. Då kan vi följa skyltarna såklart. Men vi behöver snart vara framme, tycker jag. Ja, nu visar man rakt fram här. Men nu visar man till höger här. Ja, det måste vara rakt fram här då. Ja, det är helt rätt, Robban. Nu går det höger här framme. Nu får vi kommentera här, för han går lite längre bak, Robban. Sol, vind och vatten. Jag stannar till här lite grann. Aktivitet pausad. Aktivitet återupptagen. Fick du täckning? Alltså, täckningen fick han. Aktivitet pausad. Kolla här. Aktivitet återupptagen. Sånt här tycker jag är lite häftigt. Aktivitet pausad. Aktivitet återupptagen. Det var lite mysigt igår här. Som en liten skogstunnel kanske man kan säga. Se vad det kan vara för någonting här framme. Ja, jag har min kollega Robban lite längre bak så att jag kan liksom inte prata med honom nu. Tid 1 timme 53 minuter 48 sekunder. Distans 9.01 kilometer. Genomsnittligt tempo 12 minuter 38 sekunder per kilometer.
Ja, lite spännande natur detta på Bornholm. Här får vi ta lite kort. Vi ser om vi kan ta oss ut här. Få en liten fin vy kanske. Ja, vad rätt skapligt va? Aktivitet pausad. Aktivitet återupptagen. Ska vi se. Kolla. Alltså jag sa det tidigare, det här påminner om gotländska raukar. Aktivitet pausad. Nu ska vi se. Min kollega Robban, om ni undrar vad han har blivit av, så står han där bak och kollar på sin telefon. Vi har lite problem med Facebook, ja. Vi skulle aktivitet lansera, återupptagen. Vilken böj. Aktivitet pausad. Ja Robin, vi lavar framme nu på Hässle här, så jag tänker att vi lämnar väl den här inspelade sändningen och sen ska vi se om vi kan få lite flax med Facebook. Så tack och hej till tittarna. Håvan. Tack och hej. Hej hej.